Okay, está. Le estamos en el cojón. Fernandinha, Somgoriano, Felian de Punter. Defensa de Caseta Llora. Le atarde after Co. Oxen M. El arrancan Llora Sahar. Defensa de Somsayar Sahar. I sub 2. Minus. I sub 1. Nej, förlåt. I minus I sub 1 är lika med I sub 2 minus I sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1 multiplicerar med x minus x sub 1. Så, kan ni göra det? Ska vi prova först och sen... Ja, okej. Vi gör först med den som vi brukar göra. Jag skriver här nära. Så, vårt k är lika med, om vi bestämmer att det här är x sub 1 och y sub 1. Så vi har negativ 5 minus negativ 5 genom negativ 2 minus 3. Då har vi 0 genom 5. Så har vi 0. Ser ni det? Hoppas jag att ni ser det. Den här blir positiv. Den. Okej? Så m, det är den som vi ska bara leta efter nu. Så m är lika med i är lika med kx plus m. Men k är 0, så struntar vi i den. Det blir 0 ändå, så i är lika. Vi kan använda vår x sub 1. Så har vi negativ 5 är lika med m. Så vår ekvation är i är lika med negativ 5. Okej? Okay. Jag skulle ha sett redan direkt där. Om man tittar på här nu då. Vi har i minus negativ 5 är lika med negativ 5. Där är minus negativ 5. Genom negativ 2 minus 3. Multiplicerar med x minus 3. Så i plus 5. Den här, hela den här är 0. Så det spelar ingen roll vad som finns i inuti där. Det blir 0. Är lika med 0 där. Så i minus 5 där. Minus 5. Är lika med negativ 5. Det är det. Vi fick samma sak. Okej. Och den här ser jag redan direkt. Okej. Den här blir ej definierad. Ja, vi tar k redan direkt så att ni ser det. Okej. Så har vi k är 7 minus 1 genom 4 minus 4. Så ser vi 6 genom 0. Så det är ej def. Så vad blir det nu då? Om vi ska använda den här så har vi, nej det kan vi inte använda. Där har vi x, eller lika med, den går igenom den här punkten. Alltså 4. Det är vertikal som går igenom x, eller lika med 4.